Den är extra. Den är Titta här. Ja. Konstgummi. Ska vi vara här inne? Välkomna då alla. Idag ska vi återinviga vårt medborgarkontor. Och först och främst då så vill jag vända mig till personal och ni som har eller besöker medborgarkontoret. Det har ju varit lite rörigt nu ett tag då, men ni har visat tålamod. Och det är ju så att när man vet att det kommer något bättre, då är det lättare att göra det. Det är en stor dag idag i Götene. Vi utvecklar vårt medborgarkontor ytterligare. Vi gjorde ju en start här på medborgarkontoret och det är faktiskt ett tag sedan. Det var den 10 maj 2006 klockan 09.00 som vi startade vårt medborgarkontor. Jag tror inte vi förstår och vet vilket fantastiskt centrumhus vi har här med all den service vi har här. Det är unikt. Och kommer man ut bland våra 15 kommuner i Skaraborgs län så kan jag säga att detta är något alldeles enastående. Här har vi i stort sett allt. Och nu har vi ytterligare ökat då, så vi får lite bättre. Vi har flyttat fram konsthallen här bland annat. Det har blivit en naturlig del att gå till medborgarkontoret när man kommer in. Om man vill träffa, som i mitt fall, då, politiker eller någon tjänsteman, då går man hit och så löser de detta. Och de fixar allt här nere. När vi har byggt det här med medborgarkontoret, eller ökat ut detta kan man säga, då har vi också ökat servicen när det gäller utlåning av böcker. Det ser ni ju bakom här då, att det kommer att tjuta kanske i början här när man glömmer av att avmarkera. Vår telefonväxel då är ju flyttad härifrån och längre in. Och då har även då vi fått fram våran lilla konsthall här på ett helt annat sätt än man hade längst in här i biblioteket. Till personalen så vill jag säga så här, lycka till nu. Och jag vill tacka för det fina arbete ni gör till våra kommuninvånare, gäster och besökare. Vi ska vara stolta en sån här dag, för vi har ett fantastiskt fint medborgarkontor. Jag ska avsluta med att läsa en liten dikt. Och den har jag faktiskt petat ihop själv här. Som handlar då om lokalen och så vidare. Idag när vi invigning har, nu när vår ombyggnad står klar, av vårt fräsa och fina medborgarkontor, här kan vi serva mycket mer än man tror. Det är klart att böcker ska lånas ut. Att sälja biljetter så att det tar slut. Många olika saker ska i medborgarkontoret ske. Ja, här kan vi både skratta och le. Att få information av olika slag, ja, det tycker vi är en självklarhet idag. Vi jobbar för att serva alla, för här ska inget mellan stolar falla. Här kan man få hjälp med det mesta, för våra besökare ska alltid få det bästa. Jag vill med denna enkla dikt förklara medborgarkontoret för återinvig. Vi ser om sagt det med här. Du blir med den 15 maj.
Kom. Det är fantastiskt, fantastiskt för kulturen att kunna ha en invigning och så många kommer och det är positivt och musik. Kulturen blandas här. Det är härligt. Det visar också hur vi, vilken vikt kulturen har för oss här i den här kommunen. Och att vi inte är ensamma utan det är många som är ja. Så det är positivt. Bra för er. Stolthet att få arbeta där. Och det har också präglat henne och kanske har präglat oss i familjen också när hon försökte föra över så kallat fint sätt hur man ska uppföra sig. Titta här. Nu skulle jag behöva hjälpa av er. För det här fick jag ett födelsedagspresent. En målarbok med trollkarlar och kaniner och kusågade damer. Men helt utan färger. Tack för att ni lyssnade.